Hej, jag heter Sara och i det här programmet ska vi prata om frukost och sömn. Frukost och sömn. Och jag ska göra frukostbullar till helgen. Tjena tjena, det är jag som är Reza och det här är min kompis Ali och Lukas. Och idag ska vi prata om mjölk. Och dessutom ska jag till en bungal där jag ska få reda om mjölkens väg från ko till paket går till. Hej, jag heter Klara. Och jag heter Ebba. Och vi ska göra en lite roligare variant.